Hon hittade något där. Molly, kom då! Vad är det som är så roligt? Prasslar det där. Kom, kom, så vi tittar vad hon hittar. Kom. Kom, kom. Kom, kom. Så du inte äter något dumt, hörde du. Jag gillar inte att hämta dig, men vad är det som prasslar? Oja med. Katten Molly i farten. Något här under stenen som packar. Åh, oh, det var en mus. Ja, jajamän. Titta. Oj, oj, nej, kom. Jag visste det. Hej, Molly. Nej, kom. Här, duktig du är. Kom igen. Nu går vi till Kamos. Det var en mus. Ja. Buse, busa. Kom och katten Molly. Vänta. Nu går vi. Jag tänkte att vi lagar kackelack eller något. Men det var ju en stackars mus i buse. Ja, när du hoppar så där. Sorkar och möss. Jag vet inte om ni får med på kameran. Kom oss! Vänta, jag vill ha lite. Nej, min vän. Kom nu. Ja, duktig du är, Molly. Kom, kom.